Hej och välkomna till Örebro Akvariefisk. Vi tänkte köra en liten film. Vi hoppade över förra veckan så vi får ta igen det idag lite. Så vi kommer kika på lite fiskar som har kommit in den här veckan. Förra veckan kom inte jättemycket. Så vi kan börja här med slöjpaktar. Det är Rancho Calico, Rancho Sakura och Panda. Det där är en panda med stora ögon där. Sen är det Rancho, det är sådana utan ryggfena. Finns några stycken. Sen går det en pygmegurami där med. Snart kommer in flowerhorns. Lite trasiga fenorna efter transporten igår, men det läker ut sen. Har det kommit in jättefina rödzebra. Både honor och hannar. Bra storlek. Sen har det kommit in en guppy som heter Red Tuxedo Tricolor. Röda stjärtar och svart kropp. Snygga honor till. Sen har det kommit in en guppy som heter... Det vet jag, nu har jag glömt bort. De heter Guppy Red Nose Koi Tuxedo. Riktigt snygga är de. Där kan vi visa igen och visa hur vi sist med. Men det är Sevelia Brevi Ventralis. Riktigt snygga. Sen är det nya glödbandstetror och lite blåa guppihonor. Här är en guppi som heter Guppi Röd Safir. Har det kommit in Corydoras Pygmeus. Nya. Sen går det ras Bora Brigitae där med. Så har det kommit in en ny rasbora här. De är väldigt blyga, men de är alla längst bak. Mikrorasbora Erytomikron. Jag googlar på dem, de är jättefina. Det är en klamkille på ytan, det är de som är längst bak. Kommer att bli riktigt snygga. Här har det kommit in viltfångade Apistogram Agassizi. Och sen är det Corydoras Derby. Och sen är det Notobranchius Rachovi, en tandkarp. Det finns både honor och hannar. Äter mycket. Sen har det kommit in Corydoras Leucumelas och Pristella, en tetra. Sen är det lite blandade slöjansistrus där i. Sen har det kommit in Golden, lite mindre. Men fina. Sen har det kommit in hästnosarjätare. Den ligger en vid stenen där. Bakom stenen precis. Om det är bra på att gräva ner sig i sanden, som man tror att man inte har några, så har man jättemånga. Påfågelsekliddare, Albino Red och Albino Tiger. Sen går det små tiger, lite mindre där. Så har det kommit in lite större golden. Och sen är det Labidochromis Carelus Encata Bay, de vita. Sen går det några påfåglar här också. Sen är det skivtetrar, några fengäddor. Det är fina L204 där framme. Och
L181, Ancistrus L181. Finns fortfarande några kvar. Nya fjärilar har kommit in. Otosinklus. Sen har det kommit in Iridichromis, Reganiki Pili. Inte om de syns, de är alla längst bak här. Där. Det var riktigt bra färg på dem. Så har det kommit in Kerry Tetra, superblå. Sen har det kommit in, de här vet jag inte om vi hade med, vi kan ta med dem nu. En munruvande cyklid, Pseudocrenilabrus multicolor. Här. Det är fina. Nu har det kommit in lite mindre marmorskalarer, Yellowhead. Här är nya guldsamcyklider, lite mindre. Så var det någon alokara där med. Så har det kommit in Geophagus, Tapajos och Ranchhead. Riktigt bra storlek. Riktigt fin hamn det var. Rionerna i skalarerna börjar bli riktigt fina. Bra höjd på dem. Kryptohelos Myrna. Honorna som har som ett öga i ryggfinnan, som är lätta att könsbestämma. Några kampfiskhannar finns det kvar. Röda är snygg. Sen har det ju kommit in lite gröna tigbarber. Sen har det ju kommit in kampfiskhonor. Short tail big ear kallas de där. Lite snygga. Pigga. Sen går det Super Delta Big Ear, kampfiskhonor också. Lite olika färger, men det är många som är åt det lila hållet. Lila gröna typ. Jag filmar om där lite, ska jag ta fram de här växterna. Sen har det kommit in Cryptocoryne Aponogetifolia. Funkar jättebra i Malawikar och i burkar med högre pH. Det har jag rätt mycket av, men vill man ha så får man nog vara lite snabb helt enkelt, för de brukar gå åt fort. Sen har det kommit åt in jättemycket med jättevallisneria. Hela den här burken är helt tjockt här. Sen säljer vi billigt om någon vill ha. Sen har det kommit in ett par med Veja Bifasciata, Rio Chacamax heter de. Tuffa cyklider. Riktigt snygga. Ja, det var en del av fiskarna som har kommit in. Sen har det kommit in foder, soil och lite andra algskraper och allt möjligt. Nästa vecka kommer det massa grus bland annat. Och det är såna grejer. Sen kommer jag lägga en ny fiskbeställning nästa vecka. Sen är det så här att det är fortfarande ingen som har hört av sig om lotteriet. Och det är blå serie nummer 48. Om det är någon som har den så får man höra av sig till mig. Så om vi inte ses så får ni ha en trevlig helg. Tack och hej!